Vi sitter alltså i en liten provisorisk studio i Umeå där Moderaterna stämmer just nu och säger välkommen till Moderaternas partiledare Carl Bildt. Tackar, tackar. Vad är det för fel på pajkastning, Carl Bildt? Nej, det kan krävas då och då, det har vi ett visst underhållningsvärde. Men som alledans saliggörande metod i samhällsarbete och i försök att förändra ett samhälle så tror jag inte att det duger. Utan jag tror att politikens kärna ska vara en dialog om samhällsproblemen. Och en dialog om vilka möjligheter som finns att göra någonting åt dem. Har du inte kastat en del pajer själv? Jo då. Ångrar du det? Nej, jag är inte. Oh, nej. Jag är ganska hyggligt kompetent även i den konsten. Och jag har gått igenom många hårda politiska strider i mina dagar. En annan paj har nog kastats på mig också. Nu är slut på pajkastning för all framtid. Ja, pajkastning hoppas jag att det ska vara slut på i och för sig. Men däremot så kräver ju det politiska arbetet både förmågan till strid ibland och samverkan. Och jag tror att samverkan i och för sig är viktigare, bättre än strid, men visst kan striden behövas. Men hjälper inte den tillspetsade debatten till att klara ut motsättningarna och skärpa skillnaderna mellan partierna? Jo, det gör det nog ibland, men ibland kan det förstora och gräva gravar av misstroende som kanske är också ett hinder för att åstadkomma förnuftiga lösningar. Och det är ofta en balanskonst, eller en balansakt i alla fall, att dels klargöra de skillnader som finns, att debatten förs framåt och människor kan ta ställning, men å andra sidan inte göra skillnaderna större än vad de faktiskt är. Därför att ska man, vi är ett litet land, en stor värld, ska vi kunna hävda oss och förändra oss, så krävs det en ganska bred nationell uppslutning om vad vi ska göra. Och då ska man inte alltid medvetet göra skillnaderna större än vad de är. Ska den konfrontation som ändå finns sköta så att säga av andra moderater än du? Nej, det ska den inte. De kommer säkert att sköta delar av detta också självfallet. Men det har ju inträffat en enorm förändring i hela det politiska klimatet. Inte bara i Sverige utan i hela västvärlden. Går man tillbaka, vi har diskuterat här på stämman, Gösta Bohmans arv också. Det var ju en tid när socialismen framstod fortfarande som en rörelse på framgång. En väldigt ideologisk konfrontation mellan öst och väst, mellan kommunism och marknadsekonomi eller ett planstyrt samhälle eller ett mer öppet samhälle. Men så är det inte längre, men ni är rätt sams, menar du? Eller? Ja, den ideologiska konfrontationen har i stort sett upphört. Nu tror jag vi har en annan skiljelinje. Och det är skiljelinjen mellan de som betonar förnyelse och förändring och de som mera står stilla har svårt att frigöra sig vid det gamla. Och det blir ett annat samhällsklimat, ett annat debattklimat. Det är inte så att du ska sköta samarbetet och samförståndet och andra ska arbeta med profileringen? Jag har sett spekulationer om detta. Jag tror inte att det där fungerar. Möjligen så blir det ju så, det vet man ju om man är liksom lite längre ner på den politiska karriärstegen, så krävs ju ofta de grövre medlen för att få uppmärksamhet i media, och det innebär att det är tendensen att ta till de grövre medlen ibland något större. Det är ju inte alltid att det är bra när det är på det sättet. Det är inte så att den goodwill som du har efter ditt arbete i Bosnien följer med dig här och att du tänker dra nytta av den, utnyttja den politiskt här hemma? Om den följer med mig så är detta väl ingen nackdel i och för sig. Vi har väl alla erfarenheter som vi har gjort i olika delar av vårt yrkesverksamma liv eller vår karriär eller vårt samhällsengagemang som vi hoppas har bidragit med erfarenheter som är ett värde. Jag var statsminister i 3 år. Det var mycket nyttigt, lärde mig mycket. Jag tycker själv att jag gjorde en del, delvis under svåra omständigheter. Och sen var jag 2 år med fredsarbete i Bosnien. Också mycket lärorikt, och ett och annat därifrån går väl möjligtvis att överföra och föra vidare till Sverige också. Bilden av dig är ju annars att du på något sätt skulle stå för en delvis annan politik än ditt parti. Att du är lite mjukare eller att du har en annan framtoning än partiet. Finns det någon sanning i den bilden? Jag har sett spekulation om detta också, fråga partiet. Nu är det väl alltid så att en partiledare är en partiledare. Och ska förhoppningsvis gå lite före. Sätta tongången, sätta axangerna, ange riktningen. Så har det alltid varit i detta parti, så tror jag alltid det kommer att förbli. Så Moderata samlingspartiet kommer att bli mindre konfrontatoriskt? Det beror alldeles på frågan. Det beror ju på om det uppstår frågor där det finns våldsamma motsättningar i svensk politik. Och där vi tycker att här måste vi ta till strid för att värna rättsvärden eller frihetsvärden eller något annat som vi anser håller på att trampas på. Då kan man lita på oss att vi kommer ta den striden med alla de medel som står till vår förfogande. Striden kommer tillbaka någon gång? Om den behövs. Men jag skulle hellre se att vi hade ett samhällsklimat där vi kunde ha mer av dialog om sakpolitik.
och också undersökte förutsättningar för att gå fram gemensamt så många som möjligt i den förnyelse och förändring av Sverige som jag är mer övertygad om nödvändigheten av idag än vad jag var för 5 år sedan, eller 10 år sedan, eller 15 år sedan. Det är den ny bild, kan man säga, som framträder på den här stämman. Jag hoppas att vi alla blir lite nya varje dag. Alla tillväxer vi i ålder, så långt kan vi vara överens. Ibland till och med vishet, det är väl mer tveksamt i alla fall. Men man hoppas ju detta, jag vet inte om det är så nytt, men det är i alla fall nya saker som läggs till de gamla. Du vill ju återställa skattereformen till 50% max och 30% för de flesta. Är inte det att gå ett steg tillbaka jämfört med vad Moderaterna krävt tidigare? Nej, det var vad vi krävde då faktiskt. Sen hade vi ju avgörande invändningar mot skattereformen. Vi blev ju utkastade de facto när man förde samtal. Men det rörde sig mer om frågor som höjningar av fastighetsskatten och tjänstebeläggningen på, eller momsbeläggningen av olika tjänster som vi tyckte var felaktigt. Och nu är det ju så att allt fler börjar inse att inkomstskatterna har blivit för höga, inte minst för människor. Men hade ni inte ambitioner som sträckte sig längre än så här tidigare? Det kan vi fortfarande ha. Men skulle vi kunna uppnå enighet mellan de stora viktiga politiska partierna i Sverige om att det alldeles överväldigande flertalet av människor ska bara betala cirka 30% och ingen ska behöva betala mer än hälften av en inkomstökningsskatt. Det vill säga det som alla egentligen lovade i början på 1990-talet, så har vi tagit ett stort och viktigt steg. Det är inte slutet på utvecklingen. Men steget därefter tror jag ska koncentreras på andra skatt. Ni har ju lagt förslag i riksdagen som innebär en sänkning av skatterna med runt 100 miljarder fram till år 2000 på 2 år. Alltså, står det förslaget fast? Ja, det gör det. Det är inte så att du uppfattas nu kanske som mera försiktig, att du vill gå långsammare fram? Nej, jag skulle gärna vilja att det förslaget i sin helhet skulle genomföras. Det tror jag då inte att det finns för närvarande de parlamentariska förutsättningarna för. Jag tycker att det är så pass angeläget, framförallt mot bakgrund av att vi har så låg sysselsättning, därmed så hög arbetslöshet, därmed så höga kostnader, över 100 miljarder kronor för den arbetslöshet som driver skatterna i sig, att nu göra någonting åt den viktiga del av skattesystemet som inkomstskatten. Och då vill jag just på denna punkt, där det förelåg en enighet mellan alla de stora partierna, det var ju Socialdemokraterna, det var Folkpartiet, det var Moderaterna i denna del, jag tror till och med det var Centern i denna del, Vänsterpartiet mer tveksamt har jag glömt. Varför kan man då inte nu göra det som man var överens om då? Men du har angett att det här kostar ungefär 40 miljarder kronor. Men då fattas det, vad blir, 50 miljarder till som ska in på 2 år till. Då. Men det tror du inte är realistiskt egentligen? Om vi får en majoritet alldeles själva, vi moderater, så det är det fullt kanske realistiskt. Inte så otroligt. Ska vi inte, liksom, valet är nästa år så vi får väl se. Men kanske inte så otroligt. Men det är den politik som vi verkar för. Det är klart att den skulle vara bäst. Men den punkt där jag tror att det är allra mest angeläget, där det borde finnas förutsättningar för en stabilitet, och stabiliteten är viktig, människor ska kunna lita på skattesystemet när de planerar, det är inkomstskatterna. 30-50 är den princip som jag tycker borde gälla. Men ni har ytterligare ett mål utöver de 97 miljarderna, och det är 40% i skattetryck totalt sett. Går ni vidare sen lika snabbt om ni själva får bestämma? Ja, hur snabbt man kan gå får man se, men det är alldeles riktigt. Vi måste successivt sänka skattetrycket, och det måste ner till nivåer som gör att vi klarar sysselsättningen, så att vi klarar konkurrenskraften. Jag tror att de ligger i europeiskt snitt, vilket är strax över 40%. Det är en stor uppgift som vi måste ta oss an under 2000-talet. Det ska inte ta 1000 år, men under första mandatperioden. Men det är alltså en skillnad här mellan den långsiktiga eller ganska kortsiktiga ambitionen för Moderaterna, det är 40% och 97 miljarder, och vad ni faktiskt tror att ni kan få igenom. Att ni driver debatten på 2 olika nivåer här. Ja, vi driver debatten i olika tidsperspektiv, vad du kan göra omedelbart, få igenom nu, på samling för snabbt. Och det du hoppas kunna få igenom lite längre fram, där du måste skapa bättre politiska och bättre ideologiska förutsättningar för detta. Men jag tror att när vi börjar titta på vad som faktiskt krävs för att få fram nya jobb, och det är absolut, som jag försökt att säga här på stämman, absolut oundgängligen nödvändigt för att vi ska klara välfärdens finansiering, allt annat hänger på det, så går det inte att bortse från att vi har ett skattetryck som är för högt. Är det en riktig beskrivning? Ja, är det en riktig beskrivning att höginkomsttagarna tjänar mer på era skattesänkningar än någon annan? Jag tror inte det. Men du vet inte riktigt. Jag tycker inte det är den intressanta frågan faktiskt. Jag tycker vi har för mycket av detta, liksom, att vi räknar kronor och ören mellan olika inkomsttagare. Men fördelningspolitiken, har den inget intresse? Jo, men den viktigaste fördelningspolitiska frågan i Sverige,
Det är mellan de som har arbete och de som inte har arbete. Det finns ingen annan fördelningspolitisk fråga som är så viktig. Och det är den avgörande. Och därför är 35 viktigt. Nu tror jag ifall du tittar på detta så är skattesänkningar mer för låg- och medelinkomsttagare. Men om man därför att värnskatten ska ju bortfalla. Och det gäller höginkomsttagarna. Och det gäller höginkomsttagarna, men det är ju alla överens om. Ganska mycket också. Nej, inte mycket. Om du tar... Det är mer än låginkomsttagarna. Nej, inte om du tittar på värnskatt. Eller förlåt, om du tittar på egenavgifterna. För att egenavgifterna är det tunga. Och egenavgifterna drabbar ju inte på samma sätt. Det drabbar ju mer låg- och medelinkomsttagare än vad det drabbar höginkomsttagare. För de har avdragsrätten, det finns ju tak för det också. Så att där har ju då skattehöjningarna som har genomförts de senaste åren, de har ju haft udden riktad neråt, inte udden riktad uppåt. Men om man ser till föreningspolitiken, en sänkning av inkomstskatten, en borttagande av det som kallas värnskatten, alltså extra statsskatt på 5% på inkomster över 20 000 kronor i månaden ungefär. Ni vill slopa förmögenhetsskatten, ni vill... Det vill numera alla. Ja. Det har jag sett till och med Göran Persson. Ni vill öka avdragsrätten för pensionssparande, ni vill minska kapitalskatten. Finns det en rad sådana skatter som framförallt drabbar eller utgår på folk? Nej, de drabbar inte. Utgår på personer med högre inkomst, ja, precis. Mm. Men vad de drabbar, det är omvandlingskraften och förnyelsekraften i den svenska ekonomin. Och det är det som leder till att nästan alla andra länder i vår omgivning tar bort dem. Därför är det en förutsättning för nya jobb. Så att effekten av de här skatterna är ofta att vi har en hög arbetslöshet. Och jag tror att den höga arbetslösheten eller den låga sysselsättningen är ett grundproblem som vi måste bort från. Nu kostar just de här skatteförändringarna som du nämner relativt lite. Men innebär det att man måste minska? Det är de stora inkomstskattesänkningarna som kostar pengar och som är svåra. Innebär det att man måste minska progressiviteten i skatteskalorna i ert system? Vet jag inte riktigt hur detta utfaller, det får du räkna på i detalj. Det gäller 30-50 tycker jag är rimligt. Det är det som vi hade tidigare, det är det som vi borde ha i framtiden. Vad kommer först för dig? Är det skattesänkningarna eller besparingarna? Du måste gå hand i hand av lätt insida skäl. För att du måste finansiera detta genom framförallt besparingar. Alltså. Det måste komma samtidigt i allt väsentligt. Det var inte så som under förra regeringsperioden att det var viktigast att sänka skatten först och sen skulle inkomsterna komma och bli fart på ekonomin. Nej, så, man skulle få dynamiska effekter. Så var det inte, Thomas. Det var det inte. Det som hände under den föregående, under den mandatperioden var ju ett stort inkomstfall på grund av att spekulationsbubblan brast. Det var ju detta som ledde till budgetunderskotten. Det hade ju inte någonting att göra med skattesänkningarna. Som bekant så la ju vi under den perioden fram mycket omfattande sparförslag. Det skrekjus ju och hojtades från opportunister till vänster och höger hela tiden om att vi sparade för mycket. Men om man tittar i land för hoppfulla så står det sida upp och sida ner om att skatterna ska sänkas. Men ingenting om att budgeten måste vara i balans. Nej, men det står å andra sidan mycket tydligt. Är det inte lika viktigt det? Ja, i det statsfinansiella perspektivet är det mycket viktigt. I det långa perspektivet så tror jag nog att det är alldeles riktigt att vi måste koncentrera oss på att få fram förutsättningar för nya jobb. Därför att, som jag har sagt... För närvarande har vi en situation där allt färre ska försörja allt fler. Och det kommer bara inte gå. För det kommer leda till att vi kommer att tvingas att betala höga skatter. Inte för vård och skola och omsorg. Utan höga skatter för att finansiera en hög arbetslöshet. Och det är alldeles orimligt. Det kommer inte fungera. Det kommer att drabba välfärden. Och det är därför som det är så oerhört viktigt att koncentrera politiken för att få fram jobb, sysselsättning genom företagande. Och där är skattepolitiken en del, inte den enda. Är det angeläget nu att tala klarspråk om vilka besparingar ni förbereder? Ja. Och vilka är de? Ja, nu har jag inte listan här, men det ligger en lång rad sådana som vi har föreslagit i riksdagen. Och de kommer redovisas i detalj för väljarna inför valet? De har redovisats i detalj i riksdagen och kommer att fortsätta att redovisas. Det pågår eller det kommer att läggas fram ett nytt alternativt budgetförslag i samband med att regeringen kommer sin budget. Det lades ju tidigare, så de läggs ju successivt löpande. Är det orättvist tycker du att beskriva Moderaterna som ett parti som vill försämra vården, omsorgen och skolan? Ja, det är ju... Det säger ju Socialdemokraterna. Ja, de gör det. Men de vill alltså satsa betydligt mindre på de här områdena än vad de andra partierna i riksdagen vill. Nej, inte nödvändigtvis. Så nej till den höjning av kommunernas statsbidrag som skulle gå till de här områdena. Ja, men de går ju inte bara till de här områdena. Ett av problemen, det har visat bland annat i en skrift som Fält, Kjell-Olof, har skrivit för kommunförbundet, är att kommunerna gör en förfärlig massa annat. Ifall vi kunde koncentrera satsningarna och pengarna till, säg, vård, skola och omsorg skulle vi kunna få gjort mer.
Dessutom, och det är ju den stora fara jag ser, det är att vi kommer betala hög skatt för att finansiera hög arbetslöshet. Alltså vi betalar ju mer än 100 miljarder kronor. Men kommunerna betydligt mindre pengar att röra sig med mera förslag än med de andra partierna. Inte förslag. Säkert, därför att vad som sker med egenavgiften, den eroderar ju, minskar den kommunala skattebasen. Genom de successiva höjningarna av egenavgifterna som regeringen har gjort, så har man undandragit pengar hela tiden för kommunerna. Jag kan återigen luta mig på Kjell-Olof Fält. Det ska inte bli någon vana allt för mycket. Men ni vill väl inte slopa egenavgifterna helt och hållet? Ni vill ju bara slopa de egenavgifter som ni anser är en slags förtäckt skatt. Det är ju, egenavgifterna ska ju inte försvinna. Pengar. Det är ju det som går till sjukförsäkringen. Allt annat vill ni väl inte slopa? Eller? Men det är mycket pengar vi talar om. Det är ju det som är huvuddelen. När jag talar om att den här förändringen som vi talar om när det gäller 30-50 på inkomstskatt. Men kommunerna, att kostar, de är väl fria vänta, idag? Vänta, Thomas, när jag säger att det kostar cirka 40 miljarder. Så i huvuddelen av de pengarna, cirka 30 miljarder, är ju sänkningen av egenavgiften. Och det påverkar ju skattebasen för kommuner och landsting. Men kommunerna är väl fria idag att använda hur mycket pengar som helst på skola, vård och omsorg? Visst är det. Ja, och de behöver inte göra precis som Socialdemokraterna säger. De kan göra som ni tycker om de själva vill. Redan idag. Precis, men de gör ju inte det. Då får de ju totalt sett mindre pengar till skola, vård och omsorg. Men grejen är ju den att Socialdemokraterna sitter ju med makten i många av de här. Och det innebär ju, det visar ju deras egna beräkningar, att en hel del av de här pengarna plottras bort. Och talar med kommunförbunden själva. De har fått en sämre inkomstutveckling genom att staten genom egenavgiften har dragit undan skatteunderlag från dem. Och de skulle få en bättre utveckling med detta. Vi skulle dessutom med den typ av politik som jag företräder har en tydligare koncentration. Vård genom vårdgarantin. Skola vill vi ju göra annat via betygssystem och genom friskolor och annat. Som mera koncentrerar de offentliga insatserna till det som verkligen behövs. Så det får inga som helst konsekvenser att kommunerna får mindre pengar med era förslag när det gäller skola, vård och omsorg? De får precis lika mycket kvar till de här områdena. Ja, precis lika mycket. Om detta är lite plus eller lite minus, det är vad du eller jag räknar mest att kunna klara av. Men jag tycker det är oerhört viktigt att det offentliga, stat, landsting och kommun, klarar av kärnuppgift. Finns det mycket annat som de inte behöver klara av, som samhället i övrigt klarar mycket bättre. Och koncentrerar vi oss på kärnuppgifterna och får bort arbetslösheten, så har vi råd med väldigt mycket mera, trots att vi betalar mindre skatt. Men de ska inte få några mer pengar till dessa så kallade kärnuppgifter. De ska klara sig på det de har. De ska inte heller få mindre pengar. Det beror lite på vilket tidsperspektiv du ställer frågan. Men det, om du frågar om det budgetalternativ som vi har lagt och som ligger just nu, så är svaret på din fråga ja. Om du sen ser det rent principiellt, kan inte riktigt veta riktigt vilka förändringar vi ska göra. Vi har ju ett behov av också, om vi tar 30-50, så har vi ett behov av att få ner den genomsnittliga kommunalskatten. För det är ju en skatt som är proportionell och som vi inte tycker så vidare om av olika slag. Mm. Då kan det krävas insatser för att hjälpa kommunerna i olika slag. Vi har diskuterat det på skolsidan till exempel, att öka överförandet av pengar ganska rejält till kommunerna för att klara skolan. Sjuka, arbetslösa och föräldralediga, de ska få lägre ersättning med era förslag. Ni vill också införa en karensdag till i sjukförsäkringen. Om man är hemma med sjuka barn ska man ha två karensdagar. Är det ett dråpslag som en del av dina politiska motståndare kallar det? Nej, dråpslaget är arbetslösheten. Har de arbetslösa för mycket att röra sig med? Ja, det tycker jag väl i och för sig inte. De har för lite, därför de har ju inte jobb. Jag vill att de arbetslösa ska ha jobb. De ska inte ha bidrag. Sen, vi hade ju den tid som jag var statsminister varit förfärligt väsen om detta. Vi gjorde de här sänkningarna, sen kom Socialdemokraterna. De gjorde samma sänkningar eller till och med mera, därför de tvingade till och nu det var, nu ska de gå tillbaka. Det är ett hattande och fnattande här. Men de människor som inte har något jobb nu och som ska leva på de här pengarna, har de för mycket att leva på? Nej, jag skulle gärna vilja att de hade mera, men framförallt vill jag att de ska ha ett jobb. Och vi måste inse att vi måste ha då trygghetssystem som är långsiktigt hållbara. Det har hattats fram och tillbaka med ersättningsnivåer här under senare år på ett sätt som ingen blir klok på. Och vi vill ligga på de ersättningsnivåer som vi hade, som också Socialdemokraterna faktiskt var med på ett tag. Och så vill vi koncentrera det hela på skattesänkningar och sådana förändringar som gör att vi kan säga för människorna att vi har förutsättningar för att avskaffa arbetslösheten som samhällsproblem.
Och det kräver en annan besparing. Säkert en annan besparing som inte är populär. En annan är ju att ni vill avskaffa barnbidraget. Varför vill ni göra det? Därför att vi vill ersätta med ett avdrag. Det är mer en teknisk fråga inom skattesystemet. Det är väl ett skillnad i värde också. Det avdrag ni föreslår motsvarar ungefär 3000 kronor. Barnbidraget blir väl 8 nästan per år? Möjligt. Jag vet inte exakt hur förslagen ligger nu om man ska vara alldeles ärlig. Men det viktiga är fortfarande, ska vi göra de här förändringarna för att förhindra att välfärdssystemet kollapsar? Och det kommer att kollapsa om 5 eller 10 år om vi inte gör någonting. Så måste vi också göra besparingar. Det vet nog folk att det har vi alltid talat klartext. Andra har ju hymlat om det, lovat motsatsen men gjort besparingar i alla fall. Vi har alltid talat klartext. Kan Moderaterna och Centern ingå i samma regering? Får du väl fråga Centern om? Jag får alltid fråga om jag tror ska... Du? Jag ska inte tro på det. Jag tycker det är för tidigt att besvara den frågan. Och har du inte gjort någon analys av Centerpartiet och dess möjligheter att ingå i en ny borgerlig regering? Nej, jag analyserar mer Sveriges problem än Centerns problem. Faktiskt. Och jag tycker att det viktiga just nu, vi har mer än ett år kvar till nästa val, det är att försöka diskutera sakfrågorna, vinna människornas stöd för den politik som vi tycker är nödvändig, vinna deras förtroende för att vi faktiskt kan genomföra de nödvändiga förändringarna. Och sen kan man hoppas att det kommer att bildas och kunna bildas bra regeringar på basen av ett valresultat. Men Centern ingår ju idag i Socialdemokraternas valunderlag. Finns det någon anledning att tro att det är annorlunda efter valet? Får fråga Centern om deras vägval. Jag... Du har ingen som helst egen bedömning alltså? Jag tycker inte att det är min uppgift. Politiska journalister har som uppgift att recensera partier och bedöma och spekulera. Min uppgift tycker jag är att... tala om Sveriges problem och vad som behöver göras och det försöka skapa så breda allianser som möjligt för förnyelse. Det kan ju vara av intresse att veta hur du tänker genomföra det du vill genomföra, inte bara vad. Just det, och då finns det en väg som är den alldeles avgörande. Det är att nå ut till människorna och få deras förtroende. Men du måste ju ha en politisk grund för att kunna bilda regering. Kommer den politiska kunna ingå grunden, den politiska grunden är förtroendet ut hos människorna. Och förankringen i samhället för det du försöker göra. Har du inte det, så kan du ägna dig åt vilket sällskapsspel du vill i riksdagens utskott. Det kommer i grunden inte att hjälpa. Utan det är bara genom att bygga upp en position på bredden av det svenska samhället med en politik som många uppfattar som rimlig som du skapar de politiska förutsättningarna. Sen tillkommer då, visst gör det. Dagen efter valet tillkommer den parlamentariska komponenten. Hur ligger korten just då? Men där lämnar du inga besked idag hur du har Nej, tänkt dig. Nej, för det vet ingen. Vet du? Det är du som vill bilda regering. Ja, men vi är inte där än. Jag vill bilda regering då. Och då ska jag svara på den frågan utav de förutsättningar som är då. Men ingen kan idag veta hur de ser ut då. Det vi kan veta idag är att vi ska försöka förändra dem mellan den dag som är nu och den dag som är då. Vill du starta Barsebäck igen om ni vinner valet? Skulle jag väl vilja göra. Nu vet jag inte om det kommer att vara avstängt ens en gång. Så att vi får väl se. Om Centern ställer villkoret att det måste ni avstå från i så fall för att en ny regering ska kunna bildas. Vet ju inte riktigt hur situationen är. Alltså jag är inte säker på att de kommer att ha stängt av Barsebäck ens en gång. Så jag har inte följt detta i detalj, men jag ser att de här förhandlingarna som skulle ske mellan Sydkraft och regeringen har knappt kommit igång. Så att det verkar gå våldsamt trögt och våldsamt besvärligt och våldsamt mycket pengar inblandade i denna i grunden meningslösa operation. Sen får man då, är det avstängt så får vi titta på de juridiska förutsättningarna. Det är en lag som de kommer ha. Som men du skulle vilja om det går? Självfallet. Alltså, av flera skäl. Sysselsättningsskäl. Miljöskäl. Alltså denna regerings främsta miljöpolitiska insats har varit att sända Anna Lindh och förhandla fram att Sverige ska ha möjlighet att släppa ut mer koldioxid i ett läge där det stora globala miljöhotet är växthuseffekten. Statsministern åkte icke ens på mötet i New York. När landets nästan, eller världens nästan alla regeringschefer åkte så var vi frånvarande. Därför vi har valt en väg där vi släpper ut mer. Det tycker jag när jag har sett på detta utifrån under de år jag har varit. Så är det inte någonting som någon har känt stolthet över när man talat om Sverige, vad vi gjort där. Men det här är ingen kompromiss med Centern möjlig helt enkelt i energifrågan. Inte långsiktigt, de vill ju snabbavveckla kärnkraften, vi vill ha den kvar. Inte ens kortsiktigt när det gäller en reaktor eller två. Vet dig, vi vet inte hur landet ligger just då. Men det är möjligt att det ligger som det ligger, även med er i regeringen. Ja, det är möjligt att det ligger som det ligger, det vill säga att Barsebäck tuffar och kör och de har inte lyckats. Ja. Jag menar att Barsebäck är stängt och inte öppnas igen. Så vet vi inte hur det ser ut då. Tack Carl Bildt för att du ville komma och svara på våra frågor. Vi återkommer om en vecka med en ny intervju.